Jag heter Johan Falk, jag är mattelärare på Rudbeck i Sollentuna. Fysik också nu för tiden faktiskt. Och bredvid mig har jag Bodil, hon undervisar engelska. Bodil tänkte sitta i helgen och göra massa mappar till elever manuellt och dela material med dem på Google Drive. Och det tycker jag är en skitsmart plan, för då liksom utnyttjar man teknik till det är bra för. Men jag tänkte att det finns ett bättre sätt än att göra det här för hand. Så jag skriver ihop ett litet skript som kan fungera bra. Och det fungerar i alla fall nu. Bra kan vi diskutera. Och det finns så här, större paket, något som heter G-Class Folder, man kan kolla in om man tycker att det här är jätteintressant. För då där är det liksom det här fast 1000 gånger bättre. Men så här går det till. Det är ett kalkylblad som man startar från. Och det finns en länk till anteckningarna till den här videon som du kan följa om du vill. I det här kalkylbladet så tar du en kolumn, skriver in namn på elever i en kolumn och sen e-postadresser i nästa kolumn. De här e-postadresserna måste vara kopplade till Google-konton om det här ska fungera. Och det finns ganska lite så här grejer som kontrollerar att allting fungerar i det här programmet, för det var snabbt skrivet. Så får du upp ett felmeddelande så kanske en e-postadress är felstavad eller någonting. I alla fall. Sen utgår programmet från att du i din Drive har en mapp som heter Alla elevmappar. Och i den så har du mappar som har namn efter kurskoder eller kursnamn på något vis. Och i de här sen så vill du ha mappar, en mapp för varje elev som du delar med de eleverna. Right. Och nu har jag då en kurs som heter mattekursen som ligger i alla elevmappar. Då kan jag göra så här i mitt kalkylblad. Här är då alla elever jag har i mattekursen. Då går jag in i elevmappar där jag dykt upp ett nytt menyval här och säger skapa och dela elevmappar. När du gör det första gången så kommer du få godkänna att skriptet körs, för att det måste man göra första gången. Då säger namn på kursmappen och det måste göras ordagrant. Stavar du fel så kommer den säga att det finns inget sån mapp. Eller så här. Den här heter mattekursen och det är värt att kolla stora och små bokstäver så här. Mattekursen, den är bra. Okej. Okay. Då kör den här. Kör skriptet. Delar mapp med Bodil Jonsson. Mm-hmm. Delar mapp med Helene Pettersson. Det är mina två elever här. Och då kan vi se i mattekursen nu. Så finns det två delade mappar. Är inte det fantastiskt? Sen, ja, här har man då liksom gjort en del bra grejer. Du kan lägga in saker i de här mapparna och dela med eleverna då automatiskt. Mm. Men man kan också göra så här. Att man lägger till en ny mapp här i. Som heter filer att dela. Det är ett magiskt namn. Du måste heta exakt så här. Det kommer du märka om du försöker med någonting annat. Om du någon gång under kursen sen säger att, eller tycker att, oh, jag vill ju, nu ska alla elever få en uppgift att göra hemma eller så där. Då kan du gå in i filer att dela. Det är som en sorts utkorg. Och ladda upp en fil. Lite vad som helst. Vi kan ta bänklottning.xls, 25 kilobyte stor. Den skulle jag skicka till Nina idag, det glömde jag. Okej, okay, överföringen slutförd. Jättefint. Då finns det här i mappen filer att dela, någonting som jag vill dela med alla mina elever. Då kan jag gå till kalkylbladet igen, ta den här elevmappar och säga kopiera ut filer till alla elever. Då, vilken kurs är det du jobbar med? Frågan är mattekursen. Där borde man ha på något bättre vis. En dropdown med alla kurser man har. Mm. Kör skriptet. Då kollar de vad finns det för filer. Ja, nu kopierar vi till Bodil Jonsson. Kopiera till Helene Pettersson och sen tar den bort bänklottning.xls från utkorgen. Nu kan vi se. Här nu, filer att dela. Ingenting finns. Bodil Jonsson har bänklottning. Helene Pettersson har bänklottning. Funkar! Ja. And that's kind of it. Finemang. Mm. Om du vill använda det här själv, om du kollar på videon och vill använda det här själv, följ länken till det här dokumentet och sen går in på arkiv, kopiera. Så får du en egen kopia där du kan skriva in dina elevers namn och sånt där. Och så kör man. Mm. All right. Ja. Hej allihopa.